ett väldigt vackert hår. Vi ska göra en fiskbensfläta. Men innan vi börjar med fiskbensflätan så ska vi göra en liten rolig knut ovanför. Fiskbensfläta. Då har vi fått en liten rolig start på det här utan att ha ett gummiband först. När man gör fiskbensfläta så brukar man alltid plocka håret underifrån och lägger man det över. Man tar alltid väldigt små bitar hår och så tunna passéer för att få det att likna så mycket fiskben vi bara kan. Vi gjorde en knut från början. Vi delade två sektioner, slog en knut om och började göra en fiskbensfläta. Till att börja med så höll jag och flätade ganska rakt neråt. Och efter en stund så började jag dra flätan hitåt. Det har också gjort att jag har fått en liten twist på själva flätan. Så nu tyckte jag att det skulle vara kul om vi kunde sätta upp den här som en detalj. Den första delen av knuten som vi gjorde med två stycken tofsar som vi sedan band ihop med en fiskbensfläta som vi skruvade. Och när den har skruvat sig tillräckligt mycket så satte jag upp resten av håret. Den lilla som finns kvar gjorde vi en liten dekoration ovanför. Ja, en klassisk sidobena. Vi börjar väl med att bara preparera det för ett party helt enkelt. Tar vi lite torrt schampo. Det är fina hårstrå här som lätt trasslar sig. Och nu har vi en produkt som ska hjälpa oss att hålla det så att håret blir lite extra svårt att kamma. Men det är lite det som är meningen. Pinnkam kan man bara ha för att få en exakt bena i hårbotten. Vi har lite mer drag i det. Så sparar jag ytterligare lite torrschampo och då sparar jag faktiskt lite ut i längden också. Men om den här benan ska hålla hela kvällen så är det bra om vi har preparerat det rejält så att det inte glider ur. Så kommer vi också behöva komplettera den med lite hårstrå för att lacka dit det.